Välkommen gamers till mig, Smutsen! Och idag ska vi prata om Playstation 5 kan vi säga. I alla fall lite lite grann om det. För högst flux har det här blivit en mega nyhet och om, om vi drar fram den här lite snabbt, vi bara... Nu ska vi säga? nej nu blev det fel här, men typ... <går> jag hade förberett den här gången! Kan ni tänka er? Smutsen förbereder någonting och inte bara kör på en puls. Som jag brukar göra. Nej, det här är då Playstation 5. Det står ju klart och tydligt på den. Man ser en SSD, det är massa play, pause, stopp och allt sånt där. Och ja, för mig är det här ett DevKit. Det är vad, vad vi ser. Det är ett DevKit, det vill säga development kit. Och troligtvis, med största sannolikhet, definitivt inte nu, kommer det här vara se ut som en... Det kommer inte bli en Playstation 5 att ser ut så här. Även fast det är en ganska intressant design tycker jag personligen att det här är. En stor anledning till det är just att eh, det är ju de här väntsen om man säger för luftströmmarna på sidorna och sen har vi ju även det här blåa ljuset i mitten. Att det kommer in och säkert också för att få luftflöde genom konsolen samt att man ser ju att det är gjort som ett V kan man säga uppe på. Så jag, jag på något sätt tycker ändå att den här designen är rätt tuff skulle jag vilja säga. Jag, jag tycker om den. Sony har ju kört, brukar köra ganska um, sparsmakade stilar om man säger så. Playstation 1 var ju en ganska grå konsol men då var det en leksak. Playstation 2 var ju tydligt att de ville bli en mediecentral i och med att de körde hårt på att man kunde titta på dvd-filmer. Playstation 3 blev ju också ganska, om man säger stilren för att platsa under en bänk eller under en tv på en bänk liksom på tv-bordet där om man säger så och pushade hårt, blu-ray. Mm -hmm -hmm. Och sen kom ps 4 också en ganska liksom, stilistisk sparsmakad design på den. Medan den här sticker ju extremt ut. Det här är typ någonting som man ser typ tredjepartstillverkare av handkontroller försöka hitta på någonting för att komma igenom den marknaden och det, det är liksom det jag tycker vi ser här. Och det är därför jag gillar ...för att det är, verkar som att man tar ut svängarna ganska hårt på den här konsolen jämfört med tidigare. I alla fall designmässigt. Hårdvarumässigt så kommer det bli precis vad vi förväntar oss. Ganska high tech, det kommer vara minst 4K, det kommer vara minst 60 FPS. Om Sony pushar på det så kanske potentiellt blir 8K men vi, det det är oväsentligt om man inte har en tv eller en bildskärm som klarar av att hantera det. Så spelar det ingen roll hur många kod den här konsolen pumpar ut om man inte liksom använder det i slutändan som konsument om man säger så. Vi kan, vi kan ta bort den här så att jag inte behöver tänka på att med bakom. Så, nej, många, många, jag har läst många tycker egentligen att den här designen är lite ful, passar inte alls. Det, för mig så tycker jag det är klart och tydligt att det är ett DevKit för utveckling av konsolerna främst för att jag tror att det här utskåran sattes ut som ett V som en potentiellt femma är ju också för luftflödet och vad jag förstått det som när man tittat och läst lite på om det här så ska man ha tanken på att de ska kunna stäka på varandra och då behöver man kanske ha det här luftflödet för att det inte ska överhettas också om det hade varit mer en klassisk burk klassisk så här liggande dator och vad jag förstått det som. Jag såg ett klipp. Jag förstod det som så här. Man bara hmm. Ja. Ryktet kom ju ut att det här kanske inte är ett Devkit design. Utan att det här är den slutgiltiga designen på Playstation 5. Och det var ju någon som twittrade om det. Som tydligen har. Bara, men vi har sån här på vårt office. Det här är Devkit. Eller inte. <laughs> Och sen var det twitterkontot borta. Och så la ju nu bara Äpp, Ni får inte prata om det här. Ni bryter mot vår tystnadsplikt som ni säkert har skrivit på det här företaget och allt sånt där och nämnt. Vilket ju troligtvis gjort att det är den personen och det företaget är lite illa i trubbel. Och jag misstänker att om, liksom, Det fick ju det här hjulet att spinna på att det här är då potentiellt en slutgiltig design på konsolen. Jag, alltså, jag, jag gillar det också för Xboxen när den kom, original, den var ju tänkt att vara en krysslåda och inte vara en fyrkantig låda med ett kryss på utan att den skulle vara ett kryss så här. Det var ju ganska häftigt i sig också tycker jag. Alltså, jag gillar designer som sticker ut. Tänk dig själv att ha den där en, en krysslåda så här. Sen står den på högkant som man verkligen ser kryss och sen lyser det grönt om den precis eftersom Microsoft har valt grönt. X. Och sen stoppar man skivan uppifrån bara. Och sen så åksugs den in. Och sen spelas det. Och det här, jag gillar ju också designen på det här. Som ett V, Playstation 25. Så jag gillar det, gillar, gillar det starkt. Och, och hade det här varit en slutgiltig design så är det ganska vågat av Sony tycker jag faktiskt att ha en sån här. Jag tittar på bilden här bredvid om undrar. Men jag tycker det är fräckt. mycket Mång... jävel jävlar som störtar ner här. Det här var det något annat kryp. Många, jag läst många tycker att det här är bara brehäv, fult. Ser den ut så här då köper den inte. Jag tror i slutändan så är det spelen det handlar om. Precis som vanligt, det är alltid spelen det handlar om. Och jag, jag gillar, jag gillar designen, jag har sagt det. Jag tror att Sony kommer inte våga släppa en sån här konsol som ser ut på det här sättet. Jag tror det sticker ut lite för mycket jämfört med vad de har. Galningar överallt här. Det är bara massa kryp. Kommer de här hökarna in här och fladdrar omkring? Hur som helst så skulle det komma så här så skulle däremot jag gilla, gilla den här. Och det ja, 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 jag gillar. Men vi, vi får ju först se troligtvis runt nu var inte Sony med på E3 senast men de, press, de kommer hålla en presskonferens en stor big release party där de visar upp den här för att få all hype själv. Om det kommer till E3 eller inte kommer det innan eller kommer efteråt det bestämmer ju Sony själva men Microsoft ska visa upp sitt på E3 i alla fall så de kommer släppa deras nya maskin så att jag tror Sony kommer säkert ha ett datum en månad innan eller två. Eller så tar de någonting här i juli, augusti om man säger. Men jag tror att augusti kanske är lite sent nästa år och få upp en hype riktigt till julruschen. Så jag tror att mars, april nästa år om inte tidigare så kommer vi se hur en Playstation 5 ser ut, vilka releasepel som kommer till den och vad de vad är pris för den och allt sånt där mumbo jumbo, mumbo jumbo och sen kommer E3, då får vi reda på allting om Microsofts konsol när den kommer, vad den kostar vilka spel kommer den vara vi kommer troligtvis veta att allting är fucking bakåtkompatibelt ganska fett men ärligt talat sen jag köpte min PS4 så har jag typ knappt startat min Xbox 360 så det är, det är väl lite, jag är lite så här till det det känns ju konstigt att man vill spela gamla spel på någonting nytt när man har så mycket nytt att spela då kan man ha med sin gamla konsol men ja, jag, jag köper bakåtkompatibilitet det är en ganska stor grej för ganska många men jag runder av det här nu ni kan gärna droppa en kommentar vad ni tycker om designen på DevKit äkta Playstation 5-designen och droppa gärna en like subscribe om till gör göra så syns vi framöver tack så mycket Game On